Det var ju, måste jag säga, ett väldigt överraskande besked. Jag har inte trott att Stefan Löfven skulle lämna sin post förrän efter valet nästa år. Han är ju en oerhört plikttrogen människa. Men nu har ju han uppenbarligen kommit fram till att han vill göra det ändå. Trots att det bara återstår ett år till valet. Och hans avskedstal, eller vad man nu ska kalla det här för nu, det var ju väldigt ideologiskt präglat, och han uppehöll sig nästan bara vid varför han blev socialdemokrat. Så det var väl liksom lite hans arv då till sitt parti. Men varför tror du att det kommer just nu och inte efter nästa val? Jag vet faktiskt inte, för som jag sa, han är väldigt, väldigt plikttrogen, så jag tycker det här var ett högst överraskande besked. Och jag tror inte att många har känt till det i förväg. Han sa ju själv att han har snart varit partiledare i 10 år, det har han varit i slutet av januari. Han firar i början av oktober 7-årsdag som statsminister, och det har ju varit en oerhört tumultartad, pressad tid för honom. Så att om han är lite trött så är det inte alls konstigt. Det har ju hänt otroligt mycket under de här 7 åren som han har varit statsminister, med allt från flyktingkris till coronapandemi. Men jag tycker ändå att det var överraskande, för att han har... Han är som sagt väldigt plikttrogen. Han sa ytterligare en sak som man kanske ska lägga till på minnet. Och han sa att en ny partiledare kommer tillföra oss, alltså Socialdemokraterna, ny energi, och det behöver vi. Det tror jag var ett sanningens ord, verkligen. Men hur blir det då i höst? För det har ju varit några turbulenta månader för både Löfven och Socialdemokraterna. Är det här ett smart drag, tror du? Ja, har han kommit fram till att han inte vill vara partiledare längre, så är det ju smart att avgå. För att den som inte vill vara det är ett jättehästjobb, till och med för betydligt mindre partier än Socialdemokraterna, och de som inte dessutom är statsminister. Så att det tror jag i så fall var rätt. Har han kommit fram till att nu orkar jag inte mer längre, eller nu vill jag göra något annat, så ska han gå. Men det är ju inte säkert... Alltså, det är oklart vad en ny partiledare kan tillföra Socialdemokraterna, eftersom vi inte vet vem det är. Det är ju nästa stora fråga då. Vem kan bli nästa efterträdare? Alltså, partiledningens egen favorit är Magdalena Andersson, finansministern. Och hon är faktiskt också de socialdemokratiska väljarnas... det är henne de vill ha, kan man säga, om man tittar till hela kandidatlistan. Och det gäller också väljare i allmänhet. Men andra som absolut kan komma på tal är Mikael Damberg, inrikesministern, som har en gedigen partibakgrund, har varit SSU-ordförande, han har varit partiets gruppledare i riksdagen, har suttit i regeringen ganska länge. Och nu har han ju också dessutom en ganska framskjuten post, så att han är mycket mer media och man vet att han klarar mediatrycket. En annan är Anders Ygeman, som också var väldigt i ropet, speciellt när han tidigare hade Mikael Dambergs nuvarande jobb. Nu är han energiminister. Han har också en gedigen partibakgrund och började sin bana inom SSU i Stockholm. Han tillhör dock partiets vänsterflank, vilket kanske i så fall talar emot honom, för den är trots allt mindre än högerflanken. Sen har vi, ja, det finns, men där skulle jag säga att det är de tre hetaste kandidaterna. En annan är en som står Löfven väldigt nära, näringsminister Ibrahim Baylan. Han tillhör samma flank, så att säga, som Löfven, det vill säga högerflanken. Och det gör Magdalena Andersson och Mikael Damberg också. Så att det talar ju kanske för att de har ett litet övertag. Men jag tror inte att Ibrahim Baylan kommer bli partiledare. För jag tror inte att han vill. Och det är ju lite mer än ett år kvar till nästa val. Hur tror du att det här kan påverka det valet för Socialdemokraterna?
Om det får den effekten som Stefan Löfven efterlyste, att det ger Socialdemokraterna ny energi, då kan det påverka valresultatet positivt. Man ska komma ihåg att det förra valresultatet var ju uselt. Det var det sämsta sen Sverige blev en demokrati för Socialdemokraterna. Och opinionssiffrorna har ju inte gått uppåt sedan dess, utan tvärtom har gått ner. Så att det är ju risken, eller om man ser ur deras synvinkel, att de går mot ett ännu uslare val än det förra har ju varit överhängande. Och det är klart att ibland kan sådana här ansiktslyftningar, så att säga, att man byter ledargarnityr, ge just det som Löfven påpekade, ny energi. Och det kan ju i så fall påverka valresultatet positivt. Men hur har opinionen sett ut för Stefan Löfven? Har han varit omtyckt som partiledare? Förtroendet för honom har aldrig varit rekordhögt. Det har det inte. Det har heller inte varit rekordlågt, utan har legat på en mellanmjölksnivå, kan man väl kort och kort sammanfatta det med. Jag tror att många respekterar honom för att han ändå verkar försöka göra sitt bästa hela tiden. Men det är klart att de här riktiga spetsarna, de kanske har lyst med sin frånvaro.